I have seen you here before. Not a coincidence, I'm sure. I hope you're looking at me now from the corner of your eye. Välkomna till en ny vlogg på våran kanal. Idag är det tisdag, klockan är snart 10. Kristoffer är på jobbet. Han slutar 3 idag. Den här veckan så jobbar han lunchtider. Han jobbar ju varannan vecka lunch, varannan vecka kväll och helg. Så just nu så håller jag på bara plockar ur diskmaskinen, tvättar lite sängkläder, försöker förbereda lite smått varje dag här nu inför att vi ska åka till Sundsvall. Vi åker till Sundsvall på fredag den här veckan. Så då vill jag ha liksom renbäddat och städat tills vi kommer hem. Men jag gör liksom en sak i taget. Det blir lite mycket för mig att göra allt under en dag, så då försöker jag dela upp det lite. Så att det inte blir för mycket för kroppen, för just nu så mår jag lite sådär. Jag har ganska ont och jag är trött och man märker att det är slutet av graviditet. Så det är viktigt att ta det lugnt och lyssna på kroppen. Så det håller jag på med just nu. Jag ska även göra mig i ordning. Men det väntar jag med i sista sekunden. För det är så himla varmt hemma hos oss. Så det är liksom ingen idé att göra sig i ordning. För allting bara svettas. Så jag går runt i min mjukiströja och shorts. Så länge som det bara går faktiskt. Jag ska faktiskt börja packa lite idag också. Jag börjar packa lite smått så här. Just för att inte jag ska behöva göra det på torsdag. Packa allting. För det är mycket som ska packas när man är 4 stycken, man ska vara borta i 2 veckor. Så jag kör liksom en väska per dag. Så att man inte blir helt... sen ska vi till MVC idag. När Kristoffer har slutat. Vi ska träffa Johan och Lina eventuellt. Upp till min mamma, lämna lite saker. Och så vidare. Så häng med idag. Det här packade jag igår. Utekläder och lite blöjor och strandgrejer, strandhanddukar, badpuffar och så vidare. Så det är klart, tjejernas väska är klar, så nu ska jag börja med min väska tänkte jag idag. Börja lägga upp kläder på sängen. Den här klänningen ska med. Alltså klänningar nu när man är höggravid på sommaren. Det är typ det enda som funkar. Byxor som sitter åt nu när det är så här varmt. Det går inte. Så massor med klänningar ska jag packa ner. En leopard mammaklänning. Det är ju så himla bra när man gör storkok dagen innan. Så går det åt vid spaghetti eller sån här pasta och köttfärssås. Så ska vi värma på nu och äta till lunch. Det älskar ju ni. Gott. Röd. Har du fortfarande klart? Nej. Vad är det? Ska du göra en blomma? Jag kan ju göra. Hur är det pärlplattor nu? Jag älskar hur ni har blandat färgerna. Det blir lite mer utmaning då. Det är pärlor. Och blåa. Det är svart. Mm. Det är också svart. Hjälper du Lycka? Vad snäll du är. Ja, den är bara här 4, så det är inte mycket så. Det står för att sluta nu och nu ska vi
kan inte prata. Mm. Nu ska vi till MVC. Faktiskt. Åh, vilken stoppig. Du tycker. Nu ska vi in till barnmorskemottagningen. Och vi gick in och hämtade ett... Ja, precis. Vi var ju inne och hämtade ett babybox. Som var väldigt tungt. Spännande. Och se vad som är i. Jag har ju använt den till 4 olika. Mm. Man får så himla mycket bra i de här gratisboxarna. Ja, jag tycker att det är fantastiskt att man kan göra så. Det är jättebra. Nappflaskor kanske, binder, blöjor. Egentligen så borde man ju... Nej, det var inte. Nej. Det där ja. Går vi in, får vi se vad Lisbeth säger. Nu är vi klara hos barnmorskan. Eller det var ju ett tag sedan. Det gick... Allting gick bra. Hjärtljud bra, mitt socker är bra. Ja. Strålande. Strålande. Ja. Ja. Nu ska vi åka och bada och ha picknick med Johan och Lina Otis. Mm. Ja, det ska vi. Vi låtsas borta. Men ni låtsas borta. Det ser ut som att det är ett stort berg, jag tror det. Så nu är vi på väg till Långsjön då. Mm. Men det var skönt att allting var bra med lillebror i alla fall. Det är alltid så skönt att få höra hjärtljudet tycker jag. Och det var, han bankade på rejält. Ja, han var riktigt irriterad. Och han är fortfarande fixerad. Eller är man fixerad så är man ju fixerad. Men ja, man kanske tog fel förra gången tänkte jag. Ja. Men han är fixerad, lille man. Så nu väntar vi bara på att han ska komma här. 40 dagar kvar. Inte så långa. Inte så långt kvar. Nej, det är inte det. Det ska bli så spännande. Förlåt. Nu ska vi bada. Precis. Jag tittar på vägen så att jag... Ja, det är bra. Oj, vad du badar. Vad är vi här då? Lycke! Lycke, kolla hit då. Är det skönt? Hon har väldigt snorig bubba. Har du? Jag vet inte! Vad bra! Jag har inte sett bubba! Wow! Visst är det... Jag älskar tyngdlösheten. Visst är det skönt? Det var lite kallt i början. Ja. Hej Otis! Hej! Är du kall nu? Ja. Var det kul att bada? Ja, men jag går in. Jag är lite lina. Gullis. Nu är vi hemma igen. Vi har varit på tur. Var är pappa? Jag ska börja gå i barndom. Ja, tycker jag. Ja, men klockan är redan 8:30, men vi åkte och köpte regnkläder till Addi. Kan vara bra att ha i Sundsvall. Jag ska börja med den. Alltså, jag undrar, spelar ingen roll. När börjar butiker och sånt vara öppet så här sent? När det började? Ja, alltså för att nu klockan 8 är rätt sent. Ja, men det är jäkligt bra. Jo, men tänk dig på 40-talet, inte fasiken. Nej. Kom man på, nej men nu åker vi köpa regnkläder. Regnkläder mitt i natten. Nej, det är sant. Men vi hinner inte göra det någon annan dag. Så vi passade på, och då passade vi på att hämta ut en till box. Den här hämtade jag ut innan BVC. Och så har vi fått ett litet paket där som vi ska öppna. Mamma, är det där? Som jag är nyfiken på. Okej. Okay. Gör så här. Jag börjar med det här från apoteksgruppen. Hämtade vi den här. Ja, den här. Så har vi två till att hämta ut. Ett på Lloyds. Och ett på babyplossen. Nu ska vi se. Det var lite smak och köttfärs. Ja, vad härligt. En liten Trygg-Hansa haklapp. Och de här får man ju gratis. Det är helt sjukt.
Jag rekommenderar starkt. Ja, anmäl. Alltså, för det är bättre att det görs. För då kommer fler, då kommer göra fler sådana här, tror jag. Men det är ju jättebra. Blöjor från Pampers. Eller skänka. Man kan också skriva upp sig. Mamma, vi har ju blöjor. Man måste vara gravid. Jaha, måste man. Ännu mer våtservetter? Perfekt! Du har jättebra storlek. Mm. En liten napp från Avent. En sån här liten mininapp. Alltså, kolla hur mycket grejer. En nappflaska. Trosskydd. Till mig. Perfekt. Ja, eller hur? Och sen så är det små så här tester på olika saker. Bio oil. Familjekort. Så här rabatt. Ja, men så massor med rabattkortsgrejer. Det här är en CD-skiva med barnskrik. Så att, kan så att man blir hinderbevald. En dagkrä. Och sen så en tidning var i den här babyboxen. Var det fint öppnat? Ja, alltså jag skulle inte säga att det var fint öppnat. Det var blöjor. Våtservetter. Badolja. Binder till Mamsi. Och sen så amningskuper. Eller heter det? Pads. Jo, det heter det. Amningskuper. Pads. Den här också lite. Pads. Body wash. Body wash. En liten leksak. Den där fjärden. Den hämtade, vi hämtade ju sån här till Abby. Innehållet är faktiskt detsamma. Och blöjor. Och blandning med nummer 1 och 2 blöjor. Mm. Deras touch. Det är också SCA som gör det här. Som min morfar jobbat på. Ja, och så test på Tena Lady. Trosskydd. Och så lite broschyrer. 200 kronors medlemsrabatt. Wow, och massor med kuponger. Så det var det i de här två boxarna. Ska vi öppna presenten då? Lillebror blir ju så otroligt bortskämd. Det är en bärsele från Lille Baby. Vi säger man så? Lille? Lille? Lille Baby. Lille. Tusen tack! Vad glad jag blir. Och det här är Complete All Seasons. Alltså den passar till alla säsonger. Ja, så 6 i en. Blir det för varmt så drar man ner liksom ett tyg. Ska vi öppna och kolla den? Det står, vad menar jag som är 6 i en? Alltså sex i olika positioner. Alltså okay. Som du kan ha barnet. Jaha. Ska vi testa med Lycke? Vad är det för position? För det, man har väl dem bara bak eller fram? Man kan ha på sidan på höften. Och upp och ner. Alltså jag har aldrig haft en sån här bra bärsele. Det är som en ryggsäck. Alltså. Nej, jag måste testa. Alltså, den här ser skitbra ut. Mm. Och så här då. Här kan man också göra att den har nackstöd. Ja, när den är liten. Mm. Och är det varmt, då tar man ner det där. Så blir det som. Och det här som solskydd. Men nej, det här är för att man inte orkar se världen. Nej, det är till bärsen. Ja, det är solskydd. Ja, och den sätter det är till man bärsen. Ja. Som man har på hans huvud så det inte kommer myggor på. Och sol och grejer. Men framförallt myggor. Ja, myggor framförallt. Men alltså hur bra? Alltså tusen tack verkligen. Det här behövde vi. Vi har ingen. Mm. Och då kan man också ha den här som jag förstår det. Jag undrar om det finns en bild. Här. Framåt så här då som Kristoffer har. Vi får se så. Sen kan man ha alltså fötterna innanför så där, fötterna utanför. Fram bebisen framåt vänd liksom. Och sen så har de vik ner då där kanten. Sen på sidan av höften och sen som en ryggsäck. Mm. Alltså och upp till 20 kilo så Lycka, du kan ha Lycka på ryggen. Ja. Jag vill testa. Hur ser ut? Det blir så konstigt när man är gravid. Du ser bra ut, tycker jag. Jag har en mage. Jag kan inte riktigt ta den som man ska. Men, Kåpa har också testat den. Den är fruktansvärt skön. Fruktansvärt?
Nej, men alltså, om man jämför med det som jag haft tidigare med Addy. Jo. Det här, alltså rygg, man får rak rygg och så här. Den sitter bra i svanken. Ja. Den trycker inte in någonstans. Som nej, men eller hur? Göra. Och det känns inte som att man vill luta sig framåt. Nej. Utan man håller sig rak. Jätteskönt, för jag tycker den som jag haft med Addy har varit så låg. Ja. Så att man har velat hålla i barnet. Ja. För att det känns otryggt. Ja. Här sitter den ju liksom fast hela vägen runt. Mm. Nej, det ska bli spännande att testa på riktigt sen. Ja. Men mamma. Än så länge, väldigt många tummar upp. Alltså. Mamma is back. Nu ska vi äta lite frukt, lite kvällsmys. Körsbär och vindruvor. Addy kollar på någon slags buskis eller vad är det? Teater? Är det kul? Är det gott? Mm. Anna Elsa musik. Du gillar Anna Elsa musik. Mm. Vi kan inte lyssna på det dygnet runt, älskling. Nej. Nej, vi måste ta paus ibland. Ja. Ja. Och Lycka här fick ju en ny Anna och Elsa klänning. Men när vi kom hem så ville inte hon ha på sig den, utan hon ville ha den här gamla som har gått sönder och... Så vill jag lämna tillbaka den. Du tog ju du.